Hej, jag heter Anna-Maja Henriksson och jag brinner för att bygga samhälle. Jag har suttit i riksdagen i 12 år, men jag tycker inte att jag är klar ännu. Jag vill fortsätta jobba för ett framgångsrikt Finland, ett livskraftigt Österbotten, för trygghet i vardagen för oss alla, både för dig som är liten och dig som är stor, för ung och gammal. Det ska kännas bra att gå till jobbet, det ska kännas tryggt att gå till skolan, det ska kännas tryggt när du behöver äldrevård. Och det ska alltid löna sig att vara företagare. Och vi ska minnas miljön och vårt klimat. Så det finns mycket att jobba på, och framförallt svenskan. Det tvåspråkiga Finland behöver sina försvarare, och det jobbet, det vill jag fortsätta göra.